Ladies and gentlemen, back in business. Nej, välkommen tillbaka till Raw Coaching. Idag är det så att jag tänker köra lite axlar och lite armar. För det är ett pass som inte jag har lagt upp än. Och tanken är att jag kommer in i en ny split nu. För jag har kört 10 veckor på mitt förra. Och jag har haft en riktigt bra träningsperiod nu, måste jag säga. Men det har blivit lite för mycket träning för mig. För utöver gymmet så har jag även börjat spela lite mer paddel. Så passen i veckan nu, det har varit 6 gympass och sen har det varit 3 paddelpass i veckan. Och sen har det varit lite morgonträning nu också. Så jag börjar känna det här i kroppen. Så nya splitten för mig kommer vara lite mindre gym. Det kommer vara 4 pass. Och det kommer vara att jag kommer köra 2 på och sen vila en dag och sen 2 på och vila en dag. Och så kommer jag rotera på det. Med fokus lite mer på styrka. Så det här är väl en av de lättare dagarna. Och den dagen som jag vill utveckla min svaghet, alltså armarna. Men jag vill fortfarande utveckla mina axlar också, så jag kommer lägga till lite axlar. Men mest fokus på armar ska det bli. Nog om det, så jag hoppas ni kollade på förra veckans klipp där jag pratade lite om axelträning. Jag kommer använda mig lite av de principerna idag och visa lite hur jag kan jobba med dem. Och om ni inte har missat den, gå gärna tillbaka och kolla, för det är en väldigt bra video. Och om ni tycker om den, gillar den gärna. Och så får ni prenumerera på kanalen för att få se lite mer. Men nu sätter vi igång. Då kollar vi lite på vikterna. Jag kommer börja med sittande axelpress i rätt så hög lutning. Och det kommer vara så att de 3 första övningarna för muskelgrupperna kommer vara tung övning. Och där jag satsar egentligen bara på att få ut så mycket av styrkan som möjligt. Så kan man allt ifrån 3 repetitioner upp till 8 repetitioner. Men en vikt som jag försöker jobba upp på. Och den som jag körde sist var 40 kilo. Och jag kan inte skryta om mina repetitioner där, men jag gjorde en 4 på 40 kilo. Plus 4 med hjälp också. Så 8 totalt. Så jag ska köra 40 idag med. Se hur många reps jag får ut där. Så lite uppvärmning först. Med hantlar. Let's go. Mitt yngsta fan. Oj, oj, oj. Oj, lika fint nu. Red Hulk appears. Jag ska värma upp lite först. Men nästa nu så ska vi köra lite strict curl. Vilka jag har kört med Robin Rose Max tidigare. Men som jag sa, kommer det vara tung övning, så då fokuserar jag på att öka i min strict curl. Nu kommer jag stå mot en vägg och försöka göra så strikt som möjligt. Alla som kör och tävla i strict curl så har så sjuka biceps. Jag tänkte, vi kör. Mina biceps börjar växa. Tung vikt nu. Let's go. Okay.
5. Jag tror inte det är någon personlig rekord, det där inte, men... Vad tungt alltså. Jag är inte stark i det här överhuvudtaget, men... Skam den så ger sig. Så, men... Eftersom jag bara fick 5 nu... Så kommer jag gå ner i vikt och så kommer jag försöka få upp mig mot 8 repetitioner istället. Likadant. Då så, nästa grej kommer vara att jag kommer köra lite incline i en smittmaskin och köra close grip. Så jag greppar in lite tajtare för att köra lite mer på triceps. Och här försöker jag egentligen bara gå så tungt som möjligt också. Jag kommer vara så att jag flyttar fram bänken lite så jag kommer få lite mer vinkel på armen bakåt. Bara för att få in lite skull crusher liknande rörelse så att det stretchar ut lite på triceps också. Jag har inte en aning om hur mycket vikt jag kör på den här. Så vi testar oss fram. Vi testar oss fram. Hallå grabbar! Då ska vi fortsätta på axlar. Så nu har jag kört de 3 tunga. Kommer jag börja köra lite mer intensivt och bara mangla på här. Sidolyft i en Arsenal Strength-maskin. Och i den här så har vi tungvikt redan från botten. Så om vi tänker på det som jag visade på min föregående video med axlarna, att man spänner latsen, så är det här perfekt just i botten. För som jag sa också, eller för jag visade, att alla kanske inte klarar att köra hela vägen upp. Men att köra här i botten och bara jobba ut dit, 10 reps, för att få den där kontakten. Och sen efter det börja jobba, och kanske jobba högre upp, men att släppa latsen. Kommer ju ändå göra så att axlarna kommer brännas mer. Du kanske får lite mer hjälp av träffsen i slutet, men det är fortfarande axlarna som kommer jobba hela tiden. Så det är lite så jag kommer göra nu, så 10 repetitioner, isolerat så. Och sen när jag är klar med det så kommer jag bara köta ut 10 till. Let's go!
Vad jag gör nu? Jag kör ett superset. 3 sets pushdown och hammer curls. Försöker köra mellan 10 till 8 repetitioner här. Sista setet nu, då kommer jag köra dropset. Efter jag kört dropset på triceps så kommer jag vila 30 sekunder, typ 30-40 sekunder. Sen går jag in på hammer curls och kör dropset här med. Så jag får lite vila. Pulsen är igång nu. Så när den kommer ner så sätter jag igång igen. Bicep curls i en hamstringsmaskin som jag brukar kalla det preacher, lite närmare en preacher curl. Men egentligen bara fokusera på tempot och så försöker jag liksom känna anspänningen i biceps hela tiden. Så jag går inte ner hela vägen utan jag försöker bara känna hur den stretchas. Och innan jag liksom tappar kontakten med biceps så jobbar jag upp och spänner så hårt jag bara kan. Så jag märker i de här rörelserna, så när jag går ner fullt ner så visst det stretchar lite mera, men så fort jag jobbar upp så tappar jag själva spänningen. Så jag vill bara fokusera på att känna och aktivera biceps nu. Jag är så jävla kast på det. Men det blir bättre, det blir bättre. 4 set kör vi på den här. Som sagt, tempo, kontroll. Sen avslutar vi med en tricep. Let's go! Det känns som att fysiken börjar bli mer komplett också, så man blir mer och mer sugen på att se vad som finns under allt fett och vatten. Om ni vill att jag ska tävla så tycker jag att ni ska ge den här videon lite extra med tummen upp, så kanske jag överväger. Notice från hemma kväll. Helvete. Här på fredagen. Oj, oj, oj. Yay! Tricep extension. Oj, jävlar. Panga på glajerna. Inget konstigt här, utan det som behövs lite kanske tips för den här maskinen, det är egentligen hur man ska placera sig. Tog ett tag innan jag förstod. Jag fick hjälp av en god vän Erik också. Han var med i den här Fitness 5. Ni har sett att han har gigantiska triceps i alla fall. Så. Men i alla fall att försöka pressa ner vikten först. Att man pressar fram så. Och sen sätter sig ner med rumpan så man får stöd där. Härifrån. Pressa. Stretcha in. We'll be right back.
Så då. Då är vi klara för idag. Och det är lite halvtungt passen då. Tanken är egentligen att det här ska egentligen vara en av de lättare dagarna. För att jag kommer köra styrka på de andra. Så det kommer vara tre tunga. Och sen en dag som är lite mindre tung. Men alltså man får ju sin jävla feeling och vill köra tungt här också. Så jag kommer ta lite på dagsform. Idag kändes det bra. Jag har ätit på ordentligt. Fått i mig några mål innan det här. Så styrkan var med mig. Och då är det egentligen bara att passa på. Men om jag kommer känna mig sliten. Så kommer jag ta det lite lugnare på de här dagarna. Men jag ska sluta sena. Då tackar jag för mig idag. Skitkul att ni kollar. Ge en tumme upp. Och så prenumerera på kanalen så kommer ni få se mer. Nu ska jag hem och äta. Och så ska jag iväg och spela 2 timmar paddel. Så Erik och Alex aktierar så att ni ska få däng. Smiska bollar på er. Tack för idag. Vi hörs.